Ja, kanske om 20 år så får man ett chip kanske. Som man kan lyssna, eller i öronen. Som man kan lyssna på lärarna från typ andra sidan jorden. De flesta, i alla fall högstadiet, kommer att ha en egen data. För att man lär sig så mycket via dem. Jag vill att det ska vara mer baserat på naturen och inte bara teknologi. Teknologin spelar liksom inte så stor roll, bara det inte blir för mycket. Om 20 år, för mina barn, skulle jag vilja ha en stark utbildning. Väldigt stor fokus på just eleverna och deras, vad som är bäst för dem individuellt. Och sen om läraren nu börjar, det lägger mer och mer vikt på sånt nu i lärarutbildningarna, så är det viktigt att lärarna fortsätter ha en sån roll. Och att lärarna lever vidare med den rollen, även om man får nya hjälpmedel och nya metoder för lärande och så vidare. När kör du? Ja. Ja, men om 20 år så tror jag att alla kommer få typ någon typ av mobiltelefon eller... Ja, och sen en dockningsstation, så kommer det typ en skärm typ i luften som typ så här linser. Ja, så man ser den. Som hologram. Ja, typ. Skulle det vara häftigt å andra sidan? Ja, ja, men det finns säkert. Inte omöjligt. Ja, men det kommer finnas mycket som vi inte ens kan tänka oss. Nej, kanske det kan vara flygande kossor. Ja. Frågan är vad syftet med det är. Ja, men som, eller kanske solglasögon som man sätter på sig, så bara ska man läsa en bok, ligger och sola, trycker man på en knapp så kommer liksom, då kommer sidorna upp i glasögonen. Mm. Inte omöjligt. Jag tror det kommer finnas sånt. Ja, eller att det finns teknik som man inte ens behöver läsa. Alltså, förstår ni att det är någonting som får så att det bildas som när man drömmer. Förstår ni? Ja. Så bilder när man föds får en, jag vet inte, får någon så här chip inpluggat i hjärnan. Ja, folk kan ju börja tänka i de banorna, så det är inte omöjligt att det går i den riktningen. Nej. För att folk tänker ju, det är många som vill ha det så. Visst skulle det vara jättepraktiskt. Ja. Man ska blanda det när våra barn typ går i skolan. Att man både gammaldags lärning och ny lärning. Mm. Den tiden vi använder teknik, den mängden teknik vi använder, kanske är ganska bra. Sen kanske tekniken blir effektivare och så. Men det är ju liksom bra att kombinera det med det sättet vi arbetar nu. Tekniken spelar en stor roll på det sättet att den är effektiv. Det är ett nytt sätt att lära sig. Det finns massa möjligheter, men det kan inte ersätta det vi har det nu. Att ersätta det liksom sociala vi har nu, inte heller det arbetssättet vi har eller någonting. Det kan kombineras, men... Jag skulle vilja för mina barn att... det är mycket större fokus på hur man hjälper eleverna med utbildningen. Hur man ska göra för att liksom maximera deras inlärning. Så att alla verkligen får hjälp. För att även om man fokuserar väldigt mycket på det idag, så är det inte tillräckligt. Jag skulle vilja för mina barn att det verkligen allting är löst. Att alla lärare som jobbar på en skola är där för att de är engagerade i elevernas lärare. Lärande. att de är där för att de vill det. Oh. Hela skolan ska vara en trygg miljö. Man ska vilja komma dit. Men att man ändå inte behöver liksom kanske gå upp klockan 7 på morgonen för att gå upp till skolan. Att man ändå kan kanske man kan komma till skolan vid 9 och sen så får man hemuppgifter, sitter hemma och jobbar. Vi lever ju inte för teknologi, vi lever ju för naturen. Så ja, det är det jag vill. Och så vill jag såklart att vi ska ha teknologi, för att det är ju det som vi, det lever ju också på. Det är svårt att leva utan det också. Alltså inte för mycket teknologi, det ska vara med att man ska lära sig och komma ihåg, inte liksom ha det på ett minneskort i datan, allt man har. Om man inte har roligt när man lär sig, att man, om man inte tycker om det man lär sig, då lär man sig ingenting. Kanske framtiden att man inte ens behöver lära sig alla ämnen. Är man redan helt säker på vad man vill bli i framtiden, kanske man bara behöver läsa just de ämnena man tycker om. De som man är intresserad av. Om jag tänker som mina barn, hur de skulle ha det, tycker jag att de ändå skulle ha mycket med internet att göra. De får ju mycket information från internet. Och de lär sig mycket. Men ändå inte ta bort
alla böcker och alla bra diskussioner och som man har med klasser och... Jag tänker på i svenska till exempel mål för att man ska kunna diskutera och argumentera. Vad händer med allt det? Tänker på det.